I det här avsnittet så tänkte vi berätta om bakgrunden till varför vi valt att leva som digitala nomader under 1 år, då vi både pluggar och bor utomlands. Och ni får följa med oss när vi börjar med att bo på Seychellerna. Tanken med det här året utomlands har för oss varit att pröva på nya sätt att leva och lära, där vi pluggar på distans och i de länder och på de platser där vi befinner oss. Och en viktig del för oss har varit, och inom familjen här, har varit också att testa på att kunna hantera förändring. För att hantera förändring kommer vara väldigt viktigt framöver, tror vi, eftersom omvärlden förändras så snabbt. Så att lära våra barn och oss själva att kunna hantera förändring, och med det menar liksom träffa nya människor, nya kulturer, bo på nya platser, plugga på nya platser i olika skolor och på nya sätt. Det är en del utav det, så det har varit väldigt viktigt för oss. Men om vi börjar från början, liksom, hur börjar vi med det här och hur liksom planerar vi? Jag tror det här kom upp som en oftast en liten snabb idé sådär, på en promenad. Alltså, 17 ska vi inte sticka iväg, ska vi inte göra någonting. Vi behöver vända det lite ut och in på vårt eget hjärnan. Utmana oss och bli kanske lite rädda och testa nya saker, just det här kunna hantera förändring. För det tror vi är jätteviktigt och bra för familjen också. Och det som är viktigt här tror jag är, och som vi också tidigt satte oss ner tillsammans allihopa för att planera och dra upp mål allihopa, så att alla var med på det. Vi har ju 2 tjejer också som går i 6:an och i 8:an. Och det är ju förstås också väldigt viktigt att deras skola är med, så att vi får med oss allt det där. Så vi satte oss i alla fall ner och pratade och vände upp och ner på alla. Och kom egentligen fram till 4 olika grejer som vi tyckte var väldigt viktiga för den här resan. Eller för det här vi ska göra. Och dels var det att vi ville lära oss engelska. Framförallt tjejerna skulle bli mycket duktigare på engelska. Gäller väl oss också. Vi ville vara på ett ställe som var säkert och tryggt, så att man kan vistas ute, röra sig, men också klimatmässigt, att det inte är några stora stormar, cykloner eller sådana grejer. Vi ville ha det varmt och skönt i 1 år om vi kunde välja det själva. Vi frusna nordbor. Och sen hade vi något mer. Bra utbildning och bra skolor, att det skulle finnas. Vår tanke från början var att vi skulle åka till ett ställe och bo där i 1 år, för att liksom kunna gå i skolan på plats, kunna involvera oss i det samhället, vara där och prova på den. Det är något som är lite nytt för oss, för att vi på många andra resor som vi har gjort så har vi mycket gjort roadtrips där vi åker runt och har nya ställen hela tiden. Och här såg vi så att vi vill prova något nytt, helt enkelt. Bo längre på ett och samma ställe. Och som sa, liksom ett år var tanken från början. Och alla de här kriterierna som vi hade, vi tog liksom jordklotet så här, och vi hade liksom inga begränsningar, utan nu ser vi så här, vilka länder skulle kunna uppfylla de här kriterierna med att det är bra utbildning, ska vara säkert, det ska vara varmt och det ska pratas engelska. Och efter många om och väldigt mycket research så föll valet på Seychellerna. Och Seychellerna är ett litet land, det är en ögrupp som ligger i Östafrika, 150 mil ute i havet, Indiska oceanen. Paradisöar, blått vatten och ni vet i alla fall, ser ut på bilden. Vi hade faktiskt aldrig varit där, och det var vi kanske också en del av liksom spänningen i det här att testa, att vi åker till något ställe, vi har inte varit där, men vi har naturligtvis läst massor, att det fanns bra skolor, kontakta skolorna och immigrationsmyndigheter och vi sådär. Vi fick ihop de pusselbitar vi tyckte var viktiga på det stället, helt enkelt. Så i slutet av juli 2018 så packade vi liksom alla våra väskor och flög dit. Och vi tänkte nu berätta, det är lite tillbakablickar till hur livet var i Seychellerna och varför vi stannade där, kanske inte 1 år då, utan vi var där bara 3 månader. Men hur det var att leva där, hur det var för tjejerna att gå i skola där. Så lite tillbakablickar kring det. Men det vill också säga att det som en viktig del i
det här året eller den här resan som vi gör har ju också varit att rensa lite bland alla prylar och alla saker som tar tid från en. Så vi har slängt, sålt och gett bort väldigt mycket av det som vi har hemma. Tanken har ju också varit att nyttja de digitala verktyg och hjälpmedel som faktiskt finns idag för att man ska kunna leva och plugga någon annanstans än på hemmaplan eller där man är folkbokförd i alla fall och skriver. Och det kommer vi återkomma till flera gånger, de utmaningar som det har blivit. Och de erfarenheter som vi har fått. Liksom. För att det var kanske oftast inte riktigt lika lätt som vi trodde kanske från början. Och det är tur att man inte vet allting innan man sticker iväg. Nej, så är det. Och när vi planerar så är det ofta så att vi får en galen idé och så börjar vi bara köra och planera och sätta liksom saker i rull så att säga och i görning. Och sen när man har kommit liksom halvvägs eller man har nått någon sån här form av liksom point of no return, man har berättat för alla, man har sagt upp sig på jobbet och allting så här, då är det ju kört så att säga. Då är det ju bara att köra på liksom löpa linan ut lite så där. Och det är också en del av charmen. Jag tror också ta lite vi gillar att ha kontroll och vi kollar upp väldigt mycket grejer, men man får också inte sitta och oroa sig så mycket för alla grejer, utan lite ta de grejerna som kommer upp, tror jag. Det är också en del av det här att leva lite liksom nu här där det är och inte släpp liksom. Oroa sig för det som händer, inte vad som kan hända eller så. Nej. Men trots allt ha sopat så bra vi kan. Det är väl lite vårt sätt. För vi kan ju säga att vi är ju kontrollfreakar, absolut. Så att vi planerar ju extremt mycket och ner på detaljnivå innan vi sticker. Men allt går ju inte att riskminimera så att säga. Eller liksom, alla risker går inte att plocka bort. Liksom. Och det är här man måste vara väldigt öppensinnig. Och vi fick oss ju då en rejäl sån tankeställare eller uppvaknande när inte allting på Seychellerna gick som vi hade trott. Nej, och då var det liksom plan B, A eller funkade inte, då fick man B, C och D funkade inte heller. Kanske riktigt heller. Så då fick man ge sig på plan E som inte behöver vara sämre för det. Men plan E tog oss dit vi är nu och det är Nya Zeeland och där vi har varit faktiskt nu redan i 4-5 månader. Ja. Så att, och det kommer vi berätta massor om också, det finns ju på våran blogg. Men vi ska försöka att, eller med det här så vill vi egentligen inspirera och dela med oss av de erfarenheter som vi har. Mycket om att liksom leva som digitala nomader, släppa lite taget och också hur det är att plugga utomlands. Ha med sig 2 tonåringar helt enkelt precis, i släptåg, eller i släptåg, i fronten kanske vi ska säga att de är. Absolut, väldigt mycket i fronten. Som hur är det att resa med tonåringar och plugga naturligtvis med tonåringar både på distans och i de länderna där. De erfarenheterna vill vi dela med oss utav. Så att häng med. Seychellerna är en liten afrikansk önation i Indiska oceanen som består av ungefär 90 öar och har 90 000 invånare. Vi bodde på den näst största ön som heter Praslin eller Pralin, som är cirka 1 mil lång och har 8 000 invånare och en internationell skola. Engelska är det officiella språket tillsammans med kreol och franska. Det första vi började med var att leta efter ett ställe att bo på. Det visade sig inte vara helt lätt, men efter några dagars letande då vi frågat runt bland nästan alla som bodde på ön så hittade vi det här fina huset. Hemsidan på huset. Och nu kommer vi in i huset i vårt vardagsrum och kök. Och så kommer vi till mitt och Fridas rum. Så här är mitt rum.
sen så kommer vi till Fridas rum. Till våran trädgård. Och här sitter Frida och spelar lite spel. Här är våra fina pannor och våra fina... Då vi bodde i ett eget hus och inte på hotell så lagade vi all vår mat själva. Eftersom vi var på en liten ö mitt i Indiska oceanen så var det ju inte så konstigt att det inte fanns samma utbud av mat som till exempel i Sverige. Men vi blev ändå lite förvånade att det på Presley bara fanns några små mataffärer och att utbudet i dessa var väldigt begränsat. Att det inte finns 10 olika sorters ketchup, det är nog bara bra, för vem behöver det egentligen? Men när det inte alltid finns kött, kyckling, färsk frukt och grönt blir det lite svårt och tråkigt. Vi tyckte att det var konstigt att inte odlade mer frukt och grönsaker själva. Det hade ju klimatet för att göra det. De flesta matvaror importeras, men i en ganska ojämnt flöde. Så om till exempel majs på burk tog slut så kunde det gå flera veckor innan det fanns att köpa igen. Allt det här var en nyttig lärdom för oss. Det var inte på något sätt att man inte kunde köpa mat. Men om man hade en inköpslista för att göra en middag så fick man gå till minst 3-4 affärer för att hitta allting och ändå saknas det något. Det här gjorde att mat och matlagning tog mycket tid och vi hade svårt att hitta på nya maträtter. Så nu kan vi lägga till en ny sak på vår lista över saker som är viktiga för oss. Det ska finnas bra och fräsch mat om vi ska kunna leva och bo en längre tid på ett ställe. Varken Presley eller den största ön Mahé är några stora öar, men det är tillräckligt stora för att man skulle behöva ha bil eller åka buss för att ta sig runt. Vi valde att ha bil för att ha lite mer frihet och göra vår vardag enklare. Först hade vi tänkt köpa en bil eftersom vi skulle stanna länge, men det visade sig att man måste ha arbetsvisa eller vara medborgare för att få göra det. Så vi valde då istället att hyra bil. Det är enkelt att hyra bil och det finns många olika hyrbilsfirmor att välja på. Bilar är förhållandevis dyra på Seychellerna eftersom de har höga importtullar. Det gör att de flesta bilar är små och enkla, men det fungerar utmärkt på de små vägarna på Seychellerna. På de flesta vägar får eller kunde man ändå inte köra fortare än 40 km/h. I nästa video om Seychellerna så hade vi tänkt berätta om hur det var att gå i skolan där. Och vi tänkte också berätta om vad vi gjorde på fritiden när vi var där. Så vi ses i nästa video.